Ja, nu har vi ju lite att prata om med politikerna här som har fått lite saker i knät under hela dagen kan man väl säga. Så vi välkomnar upp tre stycken utav dem. Ali Esbati från Vänstern, vi har Patrik Björk från Socialdemokraterna och Elisabeth Svantesson från Moderaterna. Mycket välkomna alla tre. Hej. Tack. Tjena. Hej. Välkommen. Hej. Ska vi börja med, kan vi göra det, lägga upp den här bilden igen, är det möjligt? Så ska ni också få vara med och välja. Mingel och middag. Vi flyttar lite på oss här. Vad väljer vi? Det var ju den viktigaste åtgärden för att få in de som står långt bort från arbetsmarknaden. Så ska ni också få välja och ni får också då bara välja en. Elisabeth, om du börjar. Nej. Nej. Den som tror att man bara kan välja en, jag kommer inte göra det. Då har man app, då är man ute och cyklar. Man måste göra väldigt många olika saker. Jag kommer inte välja en. Du obstruerar. Absolut. Ja, det var ju en intressant början. Det är många början viktiga punkter på den här debatten. Men, ja. Många viktiga. Ja. Ja. Men du kanske kan rangordna då? Men så här, utbildning är otroligt viktigt. 5% efter etablering går vidare utbildning, fast man har så låg utbildning. 5% av alla som har gått 2 år i de här etableringen går vidare, fast nästan alla skulle börja plugga. Så klart att utbildning är en grund för att klara mycket. Men det är en viktig del, vill jag säga. Språket såklart, jätteviktigt. Mm. Men får jag välja en så tar jag sänkta bidrag. Det kommer ingen annan att göra. Nej, ja, det behövs. Det. Ja. Så jag väljer sänkta bidrag. Okej, vi ska fortsätta på den. Patrik? Jag tryckte på den här fler yrkesutbildningar. Mm. Den tycker du är viktigast? Det finns mycket som är viktigt, men om man nu ska följa de order som ges så är det den jag tryckte på. Det är bra. Vi gillar folk som följer order. Vad säger du, Ali? Jag kan välja 4 som vore jättedåliga och kanske direkt kontraproduktiva, bland annat sänkta bidrag. Men jag valde i alla fall den gymnasieutbildning till alla som liksom på medellång sikt viktig. Sänkta bidrag är kontraproduktivt, säger du. Vad mer är kontraproduktivt? Det var 3 blev det. Skattelättnad till arbetsgivare är också uppenbart dyrt och dåligt. Det har ju testats alldeles nyligen med mycket dåligt resultat. Sänkta ingångslöner är ju också dåligt. Jag tror att vi har höjda ingångslöner. Det är ju väldigt bra att facket nu har det som en av de saker som man kollektivt försöker arbeta för i avtalsförhandlingarna. Sänkt skatt för långkonstnärer kan vara bra. Jag såg lite fel. Det kan vara bra. Så det blev 3 jätteno där. Ja. Varsågod och kom fram så kan vi släcka ner den där bilden så ska vi fortsätta prata om det. Ni har ju lite ändå olika synpunkter. Om vi fortsätter, Ali, hur skulle du beskriva, om du ganska kort gör det, hur vi ska skapa den här flexibla och inkluderande arbetsmarknaden? Vad är de viktigaste parametrarna? Ja, det viktigaste parametern är att det finns fler arbeten och att man sen att man utgår från det läge som finns idag, nämligen att vi har en väldigt väl fungerande arbetsmarknad på många sätt, men vi har också en utmaning som många har sagt att en del av de som kommer idag har låg grundutbildning. Och då ser jag det som en rätt så självklar väg att då får man ju se till så att fler får en högre utbildning. Men man ska också komma ihåg att det är ju inte det enda skälet till att folk inte kommer in på arbetsmarknaden, utan det finns också andra strukturer av diskriminering och så vidare som gör att det blir en kö som gör att de personerna hamnar sist oavsett. Och vilket ju också talar emot det här idén om att man ska så att säga skapa tunga lågproduktiva jobb, det som då kallas för enkla ibland då, helt missvisande. Därför att den faktiska situationen är ju att de personer som har någorlunda okej utbildning tränger ut de som då inte har utbildning, oavsett hur dåliga jobb man med politikens hjälp skapar. Och det tror jag är en dålig väg. Nej, dels så kallar jag inte dem för enkla jobb, för de är inte enkla, utan de är ofta tunga och dåliga. Och de är ingen lösning naturligtvis. Det är ju precis det som vi har arbetat historiskt för att försöka få bort i så hög grad som möjligt med god resultat. Och höjda ingångslöner pratar du om. Ja, och det skälet till det är ju att vi vet att särskilt i yrkesgrupper med låga genomsnittslöner så är lägsta lönen nästan 100% av genomsnittslönen. Och det innebär att sänkta lägsta löner betyder helt enkelt lönesänkningar för stora grupper på arbetsmarknaden. Och det är precis de grupperna som behöver ha högre lön för att vi ska få ett bättre sammanhållet samhälle. Och det visar sig också om vi tittar historiskt att en väg med relativt sammanhållen lönestruktur, men framförallt där de som har de lägst avlönade jobben på arbetsmarknaden har okej
okej lön. Skapa ett anständigare och mer dynamiskt samhälle. Det här är ju precis som du säger, det är en väg man har prövat länge. Man har prövat en väg länge nu med att hålla ihop det i Sverige. Men jag vill ändå säga, alltså, när man pratar om lägre löner som en slags liksom innovation, så ska jag visa att det är ju det som är minst innovativt av allt som någon har kommit på. För att vi har ju, historiskt sett så är det ju låga löner det som man har haft ju längre tillbaka i historien vi går, desto mer låga löner har vi. Och vi vet att det var sämre ju lägre löner man hade. Det är en dålig innovation, säger du. Men det här med utbildning och subventionerade jobb, det har vi för många av, det sa Arbetsförmedlingen också. Den vägen har man ju provat ganska länge. Jag hörde till exempel Harry Flam igår när han la fram Finanspolitiska rådets rapport. Han sa att nu är det dags för något nytt, nu är det dags för lägre löner. Ja, och det är ju det som Finanspolitiska rådet alltid säger. Så det är väldigt dåligt och gammaldags. Det är inte så att det är nytt och det är inte så att det är bra. Det vi vet om vi jämför Sverige över tid, om vi jämför Sverige med andra länder, det är att vi har relativt andra länder hyfsat sammanhållen lönestruktur. Vi har också den högsta sysselsättningsnivån i EU. Och men kommer så vi ha råd med det du skulle vilja ha? Det innebär vi kommer ha råd med att ha fler sysselsatta. Det kommer vi ha råd med. Det vi inte har råd med är att ha färre sysselsatta, och det har man i länder där man har fler mer låga löner. En annan baksida på det du beskriver skulle ju kunna vara att det är färre som får jobb faktiskt när ingångslönerna höjs till exempel. Är det bättre att inte ha ett jobb än att ha ett jobb? Ja, fast nu är det ju inte så. I verkligheten är det ju så att i länder där man har låga ingångslöner så har man inte högre sysselsättning, utan det är ju i länder som i Skandinavien där man med en dynamisk lönemodell har fått relativt höga ingångslöner, så har man också högre sysselsättning. Om vi jämför också grupper med låg utbildning till exempel mellan Sverige och USA, så ser vi att man har högre sysselsättningsgrad bland personer med relativt låg utbildning i Sverige än man har i USA, där ingångslönerna kan vara extremt låga. Och det beror på att man har andra strukturer i ekonomin som gör att fler kommer in på arbetsmarknaden. Nu står Elisabeth här och hoppar. Vad säger du om det här? Hoppar inte. Jag vill föra in någonting, ett perspektiv som jag tycker är otroligt viktigt, som vi pratar sällan om. Det är att vi politiker, alla parter, ska komma på allting nu för att alla ska komma in. En viktig beståndsdel handlar också om individens eget ansvar. Jag sa alldeles nyss att väldigt få väljer att studera efter 2 år etablering. Individer har ett stort ansvar att göra sig anställningsbara. Vi har haft en ganska omhändertagande integrationspolitik i Sverige och politik överhuvudtaget. Och liksom, vi ska göra smörgåsbord. Man kan aldrig glömma individens ansvar. Och det handlar också då om att våga ställa krav och ha förväntan på människor som kommer. Att faktiskt, man måste läsa om man ska ha en chans att klara det här. Mm. Och det måste vi föra in i perspektivet och också styra politiken mycket mer åt det hållet. Det är därför vi har föreslagit en utbildningsplikt. Det handlar inte om att alla ska gå långa utbildningar, utan att de som har allra lägst utbildning, eller ingen alls, ska ha vissa grundläggande kunskaper. Annars kommer vi inte ha en chans i Sverige. Så att individens ansvar, men också öka kraven på individen att göra mer själv, det tror jag är centralt. Det är ansträngning som har byggt Sverige starkt. Det är människor som har startat företag, drivit det, försörjt sig själv, sin familj. Eller gått till jobbet varje dag för att liksom, fast de inte alltid har gillat sitt jobb, man har försörjt sig själv. Det är det som har byggt Sverige starkt. Vare sig man är född här eller inte, så det är det som har byggt starkt. Och så måste det vara framåt. Så egna ansvaret och ansträngning vill jag lägga till. Det är ju ingen liksom, en politisk, man kan inte införa det som är lag att man ska anstränga sig. Nej, men politiken måste bygga på det. Jag tycker ibland det är som att man pratar över människors huvud. Mm. Så det är det viktigaste. Mm. Och välkommen också till Sverige, men du måste kunna bygga ditt liv. Och vi ska ge dig verktyg sen såklart. Och då handlar det om utbildning. Välkommen till Sverige, här har du utbildningsplikt. Här har vi utbildningsplikt. Mm. Här har vi, det här gäller här har vi i Sverige. Sänkta bidrag. Här gäller ju att, ja men så här. Så länge vi har en situation som vi faktiskt har nu, och det här är så, att det finns familjer i Sverige som bor i en hel del områden som faktiskt inte tjänar på att ta ett jobb. Oavsett vad vi tycker om lönen eller inte. Det lönar sig alltså inte för dem, tre barns familj, att gå från bidrag till arbete. Att ta och städa till exempel. När det inte lönar sig, då har vi mer att göra på arbetslinjen, menar jag. Sänkta bidrag, sänkta ingångslöner? Frågetecken. Jag tycker ju inte att vi ska lagstifta, någon av oss ska ge oss in och lagstifta om löner. Men jag tror att det finns en väldigt poäng. Det finns ju 2 delar. Dels så finns en grupp, människor som har bott hela sitt liv och födda här eller när man kommer till Sverige, som har väldigt låg produktivitet. Och den kommer att vara låg länge. Då får man både jobba med subvention, med rensa i alla de här lönestöden, gör ett enkelt av dem.
Och parterna måste också fundera på om det finns att man har rationaliserat bort vissa typer av jobb, till exempel vårdbiträden och annat. Sen finns det de som har tillfälligt svårt att ta sig in, men deras produktivitet kan öka ganska snabbt. De har lägre just nu, för de har kommit från ett annat land med en annan bakgrund. Men man kan ta sig in i ett jobb för att sen komma vidare. Man måste skilja på de grupperna. Vi mixar ihop det. Det är inte en homogen grupp som kommer till Sverige. Sen har vi de som har väldigt hög utbildning som snabbt kan komma jobb. Men jag är varken pessimist eller superoptimist. Jag vill inte svartmåla eller skönmåla. Men sanningen är ju den att om vi gör precis som vi gör just nu, att vi tror att det är lite utbildning och så lite beredskapsjobb och några traineetjänster som ska lösa det här, då kommer det att liksom inte gå så här fantastiskt bra. Därför att då kommer vi ha ett utanförskap som ökar kraftigt de närmaste åren. Vi har fortfarande, slutligen, lika hög invandring nu som vi hade de 13 första åren under 2000-talet. Det är inte så att det inte kommer fortfarande väldigt många. Vi har en hög invandring plus de här åren 2015-2014. Så att vi har plus de anhöriga som kommer de här åren. Så att vi har en enorm uppgift framför oss. Och då kan man inte göra precis som man har gjort förut. Då behöver man göra nya saker. Håller du med? Jag tror det var Andreas som sa att parterna inte riktigt har incitament att ordna det här på egen hand. Så att ni politiker ändå måste kliva in där och lagstifta till slut. Delvis håller jag med om det. Om vi går tillbaka några år när vi hade de här trepartssamtalen som förra regeringen la ner extremt mycket tid och energi på. Bra samtal. Då diskuterar vi ju yrkesintroduktionsanställningar. Vilken bra idé, tycker vi alla. Tyckte alla runt borden. Alla parter räcker upp handen och säger, ja, det är en bra idé. Det behöver vi i Sverige. Alla tyckte det var bra. Alla tänkte, här kan det bli mycket jobb av. Just nu jobbar det 700 YA-jobbare kanske. Mm. Och då känner jag så här, ska vi göra samma sväng med den här gruppen som kommer nu, med de nyanlända som vi gjorde med YA? Förmår parterna detta? Jag är inte så säker. Jag tror att det behövs mer än att vi bara ska förlita oss på parterna. Patrik. Tack för det. Den som väntar nu har du på något suttit kort och laddat här. För länge. Ja. Ja, alltså bara en liten kort kommentar. Jag uppfattade inte att Annika från Arbetsförmedlingen sa att hon hade för mycket lönesubventioner. Hon ville förenkla dem. Och det uppfattade jag att hon gjorde att hon ville använda dem mer. Mm. Så det var bara så som jag uppfattade det. Och det är liksom viktigt ändå att vi... För jag tror att lönesubventioner kan vara en viktig del. Mm. Sen är det också en annan sak som Annika var inne på som är väldigt viktig att kolla. Och det är att det är inte så att vi är Europas sjuke man. Alltså det är inte så att det svenska samhället har sämst möjligheter att hantera arbetsmarknadsfrågor. Vi ligger alltså trots allt i topp på när man möter sysselsättningsgraden i Europa. Och enligt Annika då så ligger vi hyfsat bra när det gäller även utrikesfödda. Där har vi däremot ett glapp där vi måste ha en utmaning, där vi måste göra mer och bli bättre. Det är sant. Men det är viktigt att ha det som ett perspektiv. Jag hade förmånen att följa med arbetsmarknadsutskottet till Kanada härom sistens. Och där har de ju en helt annan migrationspolitik som är mycket, mycket mer vässad mot arbetskraftsinvandring där man så att säga kvalificerar sig för att komma in. Vi konstaterade att de mätte inte så väldigt mycket bättre än oss i alla fall, trots att våran, så att säga, de som kommer till oss är så att säga en annan karaktär. Alltså folk som kanske står längre från arbetsmarknaden som har ett större utbildningsbehov. Och det är ändå ett bevis på att även om vi har en stark, så att säga, utmaning framför oss och väldigt mycket att göra, så är det inte så att vi börjar från botten på något sätt. Jag tycker det är bara viktigt att man har det perspektivet. Sen har vi naturligtvis en jättestor uppgift. Och det är klart, i slutändan så måste det vara, och det var en annan uppgift som kom fram här under dagen, att väldigt många är ju ganska unga och har väldigt lång tid kvar på arbetsmarknaden. Och det är klart att då måste utbildningsinsatser av olika slag. Nu valde jag just yrkesutbildningar. Jag tror att det trots allt är någonting som är väldigt viktigt och att man kan kombinera det på andra sätt med svenskundervisning och vad det nu är så att säga. Men det är klart att det kommer behövas gymnasieutbildning och andra utbildningar också för att hantera detta. Men... Och en sak till. Det är jätteviktigt att komma ihåg. Och det är inte så om man jämför länder som har låga skatter och låga ingångslöner och en sån, så att säga, de här olika sakerna som man håller fram som en lösning, att de på något sätt presterar bättre än Sverige. Det är inte på det sättet. Så det är också viktigt så att man landar lite grann i verkligheten.
Så ni skulle tolka er rätt då, att ni två ändå beskriver det som att Sverige går ändå ganska bra och det vi har gjort har funkat ganska bra och kommer också fortsättningsvis att fungera, medan du, Elisabeth, är lite mer, nej, nu måste vi förändra lite bredare, större. Får jag kommentera det? Nej, jag tror att vi måste bli mycket bättre på det vi gör. Men det mer vi ska, av det vi gör. Att vi ska göra det bättre. Vi ska bli bättre på utbildningar, vi ska bli bättre på valideringar. Men det kan inte vara så att det kommer hit unga människor till Sverige och att vi bara, så att säga, glömmer bort dem och lägger dem någonstans. Utan det, självklart måste vi satsa på människor som kommer hit, och då är det utbildning. Elisabeth, vad säger du om den beskrivningen? Ja, men den beskrivningen som du har, om det tar 8-9 år innan hälften ens är någon slags arbete, och då vet vi att sysselsatt man jobbar en timme i veckan eller upp till heltid. Så klart att om vi då fortsätter precis som nu och bara blir lite allmänt bättre, ja, men då har vi ju, alltså, om några år en uppgift som är enorm. Och där kan vi inte hamna. Vi har inte råd att hamna där. Våra välfärdssystem har inte råd att hamna där. Människor, det handlar ju om människor som kommer hamna utanförskap ännu mer. Ökad segregation. Därför måste vi göra mer. Men det finns ju inte, och det var därför jag inte vill välja en. Det finns inte en. Bara vi gör det här så löser det sig detta. Bara vi sänker lönerna eller bara vi sänker bidrag eller bara mer utbildning. Utan det måste göras många saker. Och också vi behöver fundera på arbetsrätten. Sänka trösklar på det sättet. Så det finns många, många bitar vi behöver göra. Och det kommer i alla fall bli svårt. Ja, den politiker som säger att det här löser vi enkelt. Att man ska vara optimistiskt och ha förslag såklart, men bara tro att nu ska det ta 2 år för nyanlända, som ministern säger, att komma jobb. Ja, låt mig då se förslagen som leder dit. Jag tror ingen av oss har riktigt de förslagen, men att vi behöver kraftfulla reformer. Allt ifrån stärka arbetslinjen till bättre utbildningar, till en diskussion med parterna om olika typer av ingångsjobb, om det nu är lärlingsanställningar och så vidare. Det behövs många delar för att klara det. Bara jättekort, det finns en komplikation till som jag tycker inte vi får glömma bort. Jag tror inte på sänkta löner alls för att lösa problemen på svenska arbetsmarknad. Men om man nu skulle välja den vägen och förklara för svenska folket att det beror på den stora migrationen, då har man ytterligare ett problem, och det kan man bara inte tänka bort. Jag tänker mer på att, som LO är inne på och som vi är inne på, det här med utbildningsanställningar. Det vill säga att man lär sig jobbet på jobbet. Och att vi vidgar det. Så att alla det ska vara enkelt att använda för alla företag, vare sig man har kollektivavtal eller inte. Man ska inte begränsa det. Vi måste ju hitta nya vägar. Och det kommer inte heller vara den enda saken. Men jag tror att det är viktigt. Och då handlar det inte om en allmän lönesänkning. Det handlar om för de grupperna, för de jobben, för lärlingsanställningar. Det vill säga man har betalt för sitt jobb, men inte för den delen som är utbildning. Det tror jag är en väg. Men som sagt, med erfarenhet av YA-jobb så tror jag att det måste bli mycket, mycket enklare än vad de är. Då uppfattar jag det som att Elisabeth var mot sänkta ingångslöner. Du får uppfatta det som du vill. Du kan också lyssna på vad jag säger bara. Jag tror att det är upp till parterna att diskutera lönerna. Jag tänker inte lägga mig i det. Men i vissa fall, typ ingångsjobb, lärlingsanställningar, LOs förslag om utbildningsanställningar, vårt förslag, vi kallar första jobbetanställning, man kan kalla många olika saker. Det handlar ju om att komma in, att få det här första jobbet under en begränsad tid, lära sig jobbet för att sedan öka sin produktivitet och ha en annan lönenivå. Men så det verkar ändå vara väldigt svårt. Ni försökte med de här YA-jobben och Carl Bennett håller på med sin lärlingsutbildning och det är rätt så segt och sådär. Ali, vad säger du? Nej, alltså den typen av liksom extrema och breda subventioner som inte är riktade har ju testats. Så vi vet ju att det finns ju vissa typer av jobb som testas under allianstiden till exempel också, som där lönekostnaden är extremt låg för arbetsgivare, men ändå så anställer man inte. Då är det något annat som är grejen. Då är det inte liksom lönekostnaden som är problemet. Och jag vill bara säga att om jag uppfattar det som liksom glad och optimistisk, så vill jag be om ursäkt för det. För att jag menar också att det finns jättestora problem. Inte minst att det finns en hel del konsensus runt personer i beslutsfattande ställning runt om i Sverige, bland annat i den här salen och utanför, som inte baserar sig på fakta och statistik, utan där man har en väldigt fix idé om att det är lägre löner, större inkomstspridning som är lösningen, oavsett hur verkligheten ser ut. Och det, jag vet ju som ekonom att det finns en väldigt stark liksom teoretisk drivkraft att tro på den typen av lösningar, men det finns väldigt lite i liksom faktisk ekonomisk historia som tyder på att det är bra vägar. En sak är ju det här med produktivitet till exempel,
som ju lyfts fram. Det är ju jätteviktigt att man får liksom institutioner och processer som gör att produktiviteten fortsätter att öka. Det är väldigt tydligt för mig att ökad fattigdom, daglig oro för att få sin familj liksom uppehåll gå ihop, inte hör till bra sätt att höja människors produktivitet. Men det är liksom någonting som det gärna argumenteras för av människor som själva oftast har väldigt goda villkor och hög lön och sådär. Det här med att det finns familjer som inte, där det passar, liksom, man tjänar mer på att gå på bidrag än på lön. Det handlar om hundratal specialfall i Sverige som där man har många barn. Och man har ju kostnader för de barnen. Det finns ingenting som tyder på att de familjerna skulle bli liksom superarbetskraften om de fick ännu mindre pengar över när de ska ge mat till sina sju eller åtta barn. Och som sagt, det handlar om väldigt få människor. Så det där är ju, där kommer vi liksom in i en kärnan i någonting som är en mer en filosofisk fråga där man från liksom konservativt håll tycker samma sak som man tyckte för 100 eller 200 år sedan, nämligen att de som har det dåligt. Oj, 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 oj. Har det dåligt, de ska framförallt veta hut. Att det är liksom den sociala stratifieringen som är liksom målet med politiken. Därför att det uppenbart inte är att få en ökad dynamik i ekonomin och så. För där vet vi att där är de förslagen väldigt dåliga. Elisabeth, du ska få svara på det. Nej, men jag tror att det som jag sa tidigare, att det som har byggt Sverige stark är ju ansträngning. Och vi måste uppmuntra alla till just den. Och också såklart ha verktyg att ta sig in. Men jag vill komma tillbaka till också att förmågan och det egna ansvaret. Det finns ett eget ansvar hos mina tre vuxna söner numera. Och det finns ett ansvar för de som kom till Sverige igår. Och det finns ett ansvar för oss alla att göra allt vad vi kan. Sen måste också samhället göra det samhället kan i offentliga institutioner och så vidare. Att ge människor verktyg att komma in. Sen är alldeles, jag tycker man ska kunna leva på sin lön. Det är därför vi tycker om att sänka skatten så människor behåller lite mer i sin plånbok. Det vet jag är upprör vänster. Men jag tycker det är bra att man faktiskt får göra det. Och dock stärker arbetslinjen. Vi ska släppa in publik. Först Patrik, sen publiken. Men egentligen skulle jag vilja fråga er, men är det någonting ni är överens om förutom utbildning? Men det väntar vi med. Vi börjar med Patrik. Jättekort. Nu vet ni ju ungefär var vi står. Jag ville bara ändå kort kommentera några saker om vad vi har sagt under dagen. Och det här med medborgarlön har ju förvånat mig. Jag tänker att vi ska plocka upp det. Vi sparar den lite. Den har förvånat mig. Och sen en sak till. Den här uppfattningen att plötsligt just detta tekniksprånget skulle ställa till problem för mänskligheten är också någonting som förvånar mig. Det här att snart kommer liksom alla McDonald's-restauranger vara automatiserade och de enda som tjänar pengar på detta, det är 5 personer i Silicon Valley. Hur ska de kunna äta hamburgarna? Ja, det kan man fråga sig. Vi tar in publiken här också. Jag läser innantill här. Det är mycket prat om att få jobb. Vad vill ni göra för att underlätta eget företagande? Det är en fråga. Och sen en annan. Hur skapar vi fler avancerade jobb på svensk arbetsmarknad? Finns det inte andra delar av arbetsmarknaden som också förtjänar uppmärksamhet? Mm, ska vi börja med eget företagande då? Lite kort och koncist. Hur uppmuntrar ni eget företagande, Patrik? Jag tror att det absolut viktigaste för en företag är att man har kunder. Det är liksom nummer ett. Och det är det här klassiska med hamburgare. Att om man sänkte lönen för de som steker hamburgare så skulle det anställas mer folk och så. Det är klart, den som har en hamburgarrestaurang vill ha någon som köper hamburgare. Det är liksom grunden. Så kunder måste ha ett fungerande samhälle så att människor har råd att konsumera. Skulle det vara statligt subventionerade kunder som har kommit in i systemet? Nej, en väl fungerande arbetsmarknad och en väl avvägd finanspolitik med investeringar som i infrastruktur och offentlig sektor som skapar arbeten, som skapar kunder, som skapar småföretag, som skapar efterfrågan. Det är det viktigaste. Det finns massa andra saker, utbildning och you name it. Elisabeth, några konkreta saker. Det handlar ju till exempel om fortsätta minska regelkrångel. Så att man som alla vågar politiker alltid pratar om, det men aldrig gör något åt. Vi försöker, tror jag, och nu får vi se om de lyckas mer. Vi lyckades med en del, men det är viktigt. Men såklart skatterna, alltså det påverkar ju självklart företagen. Nu smyghöjs ju skatter både på jobb och på företagen, och det påverkar. Alltså det påverkar ju. Ibland tänker jag bara de här företagen. Jag träffade Simon igår, en pizzabagare i Karlskoga. Så jag pratade länge med honom. Han har jobbat dag och natt när han kom till Sverige. Han var vuxen och driven här med väldigt små marginaler. Han lyfter ju fram de här sakerna till mig. Och det gör ju även storföretagen när jag besöker dem. Så skatter och regelkrångel, tror jag. Ali.
Nej, ja, det är ju i huvudsak är det ju tillgången till kapital och, till, och efterfrågan på produkterna som är avgörande. Sen spelar regler också roll och man får gärna förenkla regler där det är rimligt att göra det. Det finns massa ställen där det kan göras. Men jag tror också att det är jätteviktigt att förstå att det är väldigt olika typer av företag som startas beroende på läget. Alltså att de här startups-diskussionerna som vi har där finns verkligen mycket att göra för att underlätta både med utbildningssystemet och med tillgång till riskkapital. Så det är en typ av företag, medan det företag som min pappa hade under en tid där han körde taxi som egenföretagare, där han ju de facto var mycket hårt arbetande person som gick upp klockan 4 på morgonen och jobbade för väldigt låg timlön, men kallades för företagare för att han då helt enkelt fick mer av risker för försäkringar och ifall han skulle bli sjuk eller ha semester och sådär. Det är ju också en typ av företag som ju växer fram och finns mer av i samhällen som där ekonomin går dåligt. Det är inget konstigt att man har väldigt hög andel av egenföretagare i länder som Portugal eller Grekland eller Cypern och sådär. Det är ju inte nödvändigtvis ett liksom friskhetstecken för ekonomin. Det kan ju till och med vara ett tecken på att det går, det hade kunnat använda de resurserna på ett bättre sätt. Så jag tror verkligen att det finns mycket mer att göra för att stärka de företag som är där människor förverkligar en idé, förverkligar en dröm, har någonting som man vill testa. Det kan gå dåligt, det kan gå bra. Absolut. Men det finns också en slags övertro på att det är liksom lösningen, att om vi är de här som kör runt pizza på sin cykel för 40-50 spänn i timmen, att om man liksom förenklar reglerna för dem att starta ett eget företag, att det skulle bli liksom bättre för dem. Nej, det enda som skulle hända är att de skulle ha ännu färre försäkringar. Vad säger ni om de fler avancerade jobben då, som det var någon som önskade sig? Hur ska man göra för att få fler sådana till Sverige? Elisabeth. Nu fick vi inte fråga om det. Ni undrar varför vi inte pratar så mycket om det. Det är helt självklart så. Alltså, ibland blir det så att det är som när femåringar spelar fotboll, alla spelar på en boll. Vi måste förmå oss. Det var en bra fråga. Förmå oss se många saker samtidigt nu. Sverige har ju byggt starkt av ansträngning och av människor som har startat och drivit företag som har blivit väldigt framgångsrika. Som, jag menar, vi är ett exportberoende land. Det är där vi har vår styrka. Och det brukar jag säga i relation till de enkla jobben. Att det är inte så att Sverige kommer bygga stark av enkla jobb, men vi kommer att försvaga som inte lyckas få fram en del jobb. Hur ska vi få dit de här fler avancerade jobben då? Ja, men att fortsätta med, det är ju egentligen samma sak som jag sa innan, att fortsätta vara, satsa på utbildningsväsendet så självklart, på forskning och utbildning och skatter. Alltså bolagsskatten är viktig. I'm sorry to say. Men det är viktigt. Men jag bara säga en sak till. Nej, men gör inte det. Nej, det får du faktiskt inte. För nu har vi så lite tid kvar. Vi har några grejer som vi ska hinna igenom här, Patrik. Vad säger du om de avancerade jobben? Där ska vi definitivt fortsätta på det sättet vi gör. Vi ska inte välja den här enkla jobbvägen eller sänka produktivitet eller sänka löner. Utan där ska vi skapa ett klimat i Sverige med en hög utbildningsnivå. Och det är liksom där man kan komma som företag och hitta en starkt utbildad arbetskraft. Det är liksom absolut nummer ett. Så svaret för att få hit fler avancerade jobb är att inte göra fler enkla jobb alltså. De kommer ofta automatiskt med fler avancerade jobb. Det kan man också säga. Vad säger du, Ali? Nej, alltså, jag tror att det dels handlar om fortsatt liksom hög utbildningsnivå, goda förutsättningar för människor som arbetar inom avancerad liksom forskningstung sektor. En viktig sak är ju att vi har en bra föräldraförsäkring till exempel. Det är ju jättestor skillnad när man hör folk som väljer mellan flera olika länder i västvärlden till exempel. Där är det jättestarkt liksom USP för Sverige, att vi har bra föräldraförsäkring. Men jag har gett boktips här. Jag skulle vilja tipsa de som inte har läst att ta del av en bok som heter The Entrepreneurial State av Mariano Mazzucato. Väldigt bra går hon igenom hur staten har spelat en jättestor roll för väldigt många av de idag kommersialiserade produkterna av typen iPhone som vi har och sådär. Där det kommer stora satsningar, statliga satsningar i USA också och i Europa har lett till den typen av liksom moderna grejer som vi idag har stora kommersiella företag som driver. Och hon pekar ju då väldigt tydligt på risken för att prata om skatter och sänka skatterna, därför att då kommer inte de resurserna in som gör att man kan göra de här stora satsningarna som inte privata företag, inte ens de stora, vågar att göra för att hitta
framtidens liksom industrinäringar som också kan då göda privata företag. Vi pratade tidigare här om att Kina är så stora när det gäller liksom miljöteknik och klimatsmarta grejer. Det är ju egentligen väldigt problematiskt att en stor diktatur är det. Det skulle liksom rika demokratier kunna satsa mycket, mycket mer från statligt håll för att få igång det som vi vet kommer att behövas mer av. Vi vet inte exakt vad som behöver göras, inte exakt vilka företag som kommer att göra det, men mer inom den sektorn behöver göras. Mm, statlig innovation, det skulle vi också kunna diskutera. Nu har vi 0 sekunder kvar, så ni ska få svara på 2 frågor och då får ni svara ja eller nej här då. Medborgarlön? Nej. Oj, det var jättenej. Nej, nej. Ja, då får ni motivera detta under middagen. För er som är nyfikna så får ni fråga varför de inte vill ha medborgarlön. Vad säger ni om det har diskuterats, det vet jag i och för sig Elisabeth vad du kommer svara på. Det har diskuterats vad man ska göra med Arbetsförmedlingen som ju inte har lyckats jättebra med matchningen på sista tiden. Bör man lägga ner Arbetsförmedlingen och starta om någonting annat? Ja. Nej. Nej, det var dumt att förstöra Arbetsförmedlingen under Elisabeths tid. Men det finns mer att göra för att förbättra Arbetsförmedlingen men inte lägga ner. Mm. Hörrni, den här diskussionen är inte slut här. Den är absolut inte slut här. Den är inte ens slut här för ikväll. Så att, fortsätt gärna prata om det. Men här på scenen just nu så är det faktiskt slut. Så nu tackar vi Ali, Patrik och Elisabeth så mycket. Tack.